Nur da hinten. Das Ballhaus sieht die andere Auslese. Helvede, de har knivet begge to. Går sgu ikke. Hvad laver du? Jens. Luk for helvede. Slutningen kan jeg ikke have dig. Og dræk altså ikke, de skal have ned. Nej. Shit. Jeg går derned. Milena sa att din man hade ringt. Han hade sagt att jag skulle komma till dig. Jag försökte ringa men din telefon funkar inte. Och sen... Ja? Såg jag han. Så tänkte jag på skyddskallen som hotat Milena. Du kunde ju dödat honom. Du också. Vad är det här för någonting? Vem är där? Det är han som är Jens. Han har följt mig. Han har filmat mig. Så det är han som har ringt till mig och sagt att jag ska komma hit och att vi ska mötas. Vad är det här för någonting alltså? Är det en jävla ungdomsfilm han spelar in? Ja, han har fixat en liten tjej. Och så lite tema främlingsfientlighet med lite uppiggande våld mellan en skinnskalle och en invandrare. Vad fan tror han? Jag ska plocka den där jäveln. Fan. Stanna här, vänta här. Hanna, jag fattar att du är förbannad på mig och besviken nu. Du måste tro mig. Det är en schysst idé. Jag har fått massor av mejl, brev. Du har visat massor av unga människor att man kan gå sin egen väg. Varför ringde du? Vad menar du? Varför ringde du för? Jag menar varför jag ringde till dig på kvällarna. Ja, det var inte min idé. Det var en producent som tyckte att, ja, att det hände för lite. Du måste tro mig. Jag spelade inte teater när jag var med dig. Du ljuger. Det fattar du väl? Hanna, det förstår du väl? Att... Här. Här är jag. Tak, tak, tak. Jeg er bedre, end jeg nogensinde kunne have planlagt det. Nej, det er ikke noget problem. Og pengene bliver et lille plaster på såret. Ja. Du, jeg har fundet den næste. Ja. Han hedder Rasmus. Rasse. Skinhead. Særdeles aktiv antifascist. Han er med til alle demonstrationer. Hader USA. Ja. Om han bliver helt suveræn.
A different way of being young. Fy fan. Vilket svin. 4 avsnitt. Sa du det? Fattar inte. Jag fattar inte att ingen har sagt något. Det var väl ingen som visste att han smygfilmade. Men hur fan kan en människa sjunka så jävla lågt? Hur fan kan folk sitta och titta på när en människa blir kränkt, va? Varför vill man se på sånt? Okej, jag fattar. Nej, du fattar inte. Hallå, Andreas! Hallå, kom nu!